Jag köpte några såna här sura. Vill du ha dem? Nej, det är bra, tack. Mm. Jag hörde att det är slut med lim. Mm, precis. Hur är det med dig då? Alltså Ella, jag är verkligen jätteledsen. Mm, men jag med. Jag fattar inte hur man kan göra något sånt. Nej. Alltså bara så här, gå bakom ryggen på någon sådär. Alltså jag fattar inte, det är mitt fel, men jag hade i alla fall velat berätta det själv. Jag kan inte prata med Leon för han ignorerar mig. Gustav är alltid med Alva. Och liksom, jag kan ju inte prata med Saga och Ingrid för ja, du fattar ju varför. Mm. Alltså jag känner mig bara så jävla ensam. Igen. Men alltså, Ella. Åh, jag fattar inte om hon kunde göra det. Hon? Vadå, vem? Ja men Nadja såklart. Jag hatar fan henne. Nadja? Men det är hon som har berättat för Leon. Hon är den enda som vet om det. Snälla, lugna dig. Det var inte Nadja som sa. Det var jag. Okej? Okay. Så Leon började hetsa mot mig och sa att allt var mitt fel. Men sen efter det så bara tappade det. Alltså du har inte ens frågat hur jag känner. Alltså, inte så konstigt att du är så ensam.